Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, semesterresor med Apollo, NetOnNet, hemelektronik på nätet eller i lagershop, och Clas Ohlson, produkter för hem, i butik och på nätet. Ja, hjärtligt välkomna till Bingolotto-studion här i Göteborg. Jag lämnar med varm hand över till kvällens programledare. Hon heter Lotta Engberg! Hörrni, jag måste erkänna att det känns lite extra speciellt att kliva ut just nu. För ikväll så ska vi bli förblindade och förförda av inga mindre än Club After Dark. Och mina damer och herrar, då kan jag lova att det kommer att gå hett till. Jag menar, känn bara publiken. Och som om inte det vore nog, vi har dessutom tre stycken glödheta bingospel vi ska spela. Vi ska på serielottnummer lotta ut 100 000 kronor. Och sen så ska vi faktiskt vaska guld. Allt det här serias för alla er som sitter med en lott framför er. Och om ni nu inte gör det, ja, ni har ju fortfarande tid att skaffa en. Bingolotto.se eller Bingolotto-appen, den hjälper er. Eller så kan ni göra så här, ni tar och skannar den här QR-koden. Den är så supersmart och den är så superenkel. Så är ni med mig nu, publiken? Ja, men jag kände att det var så. Och då drar vi igång det hela tillsammans med grabbarna Grabs i husbandet under ledning av Mattias Bylund. Känner ni stämningen? Hörrni, flaxhjulet är ju här på sin plats. Ska vi ta och spana in det lite grann? Vad hittar vi? Jo, vi hittar ju då kontanter mellan 15 och upp till 34 000. Hittar dock också en 100 000 här som ni kan vinna. Eller vad sägs om en Volkswagen Taygo? Den är värd 291 400 kronor. Den kan bli er, eller kontanter då, om du ringer in på telefonnummer 099 14 400. 099 14 400 är numret som ni ska ringa. Då har ni gott folk, nu ska vi ta oss och ge oss in i den mörka natten, eller det vi kallar för After Dark. Och det ska vi göra med hjälp av en ex-Eskilstuna kille som älskar Tova Karlsson och som har blivit vald till Sveriges vackraste kvinna. The one and only Christer Lindahl! Hallå, hej! Tack ska ni ha. Här är mina tjejer, vad säger ni? Det är hela världseliten, det är Whitney Spears, det är Grace Jones, Beyoncé, Madonna, Cher och Lady Gaga! Vad tycker du? Åh, hallå snyggingar. Varmt välkomna. Får jag? Kom. Jag kan inte låta bli. Vad ska du göra? Nej, men jag ska vända. Vända? Nej, men titta på detta vackra här. Får vi se mer av? Lite senare. Jag tror det här var ett barnprogram. Nej, det här är inget barnprogram. Christer Lindahl, han är på plats. Ge dem en stor applåd. Jaha. Välkommen. Vad trevligt att vara här. Ja, hur mår du? Jag mår jättebra. Vi sågs ju för några dagar sedan bara. Ja, vi såg. Upp i Stockholm. Ja, på premiären. På premiär, ja. Visst är det roligt att gå på premiär? Ja, det är jättekul. Ja. Du, alltså 40 år som dragdrottning. Ja, det han blir 43. 43 tror jag. Med den förra showen som jag gjorde då. This is it. This is it, ja. 2017 slutade vi med det. Ja. Men då var det 4 års mellanrum där. Ja, först var jag lite ledig. Jag ville vara ledig för jag har inte varit ledig en lördagkväll på 40 år. Så drygt. Så jag kände att jag har varit bjuden på ett 60-årskalas och kunde gå på det. Ja, visst. Så jag ville ha lite så ledigt. Men så kom ju pandemin så då fick man ju väldigt mycket ledigt. Och då helt onödigt. Ja. Och då kom vi på den här idén att vi kanske skulle köra igång med någonting för att föra lite After Darks arv vidare. Ja. För jag tycker det är så synd om hela After Dark-grejen ska dö ut för att jag lägger av. Liksom. Mm.
Nu har jag ju inte sagt att jag lägger av helt. Nej, det har du inte. Hoppa in om jag vill. Så. Alltså, annars skulle man ju egentligen kunna liksom titulera dig idag för Sveriges väl förmodligen enda dragshows pensionär. Ja. Va? Precis. Är inte det ett fint namn? Så kan vi öppna ett pensionärshem där alla har glitterklänningar och lösa konfransar. Va? Alltså jag har försökt matcha med så jag kan få vara med i gänget. Jättesnygga skor. Men du, alltså vi ska prata om Club After Dark mera lite senare. Men alltså du har sagt, tycker jag, en sån underbar sak som jag tycker stämmer. Och det är att varför ska man egentligen fortsätta med After Dark och med dragshow-artister? Då kom Göran Persson in på en tråd där. Ja, det var ett tag sedan. Det var då när Göran Persson var mer aktuell än man kanske är idag. Men nej, jag fick den där frågan när vi hade kört dragshow väldigt länge och det här med män i kvinnokläder på scen och hur spänningen var med det. Mm. Och då sa de, det är väl inte så spännande längre. Nu har ni hållit på så länge så är väl ingen som blir chockad eller överraskad. Nej, sa jag, men det är klart att riktigt accepterat är det ju inte riktigt än för män att klä sig. Som, alltså jag sa, vi kommer att hålla på så länge som det är. Den dag som Göran Persson kan gå till riksdagen i en kjol och en knytblus utan att någon reagerar, då kan vi sluta. Eller hur? Det är värt en applåd. Jo, så det finns lite tabu. Det finns fortfarande lite tabu kring män som klär sig i kvinnliga attribut. Men det börjar lösas upp. Vi älskar att ni är här. Det ska bli så underbart. Vet du vad vi ska göra nu, Christer? Nej. Ja, något som alla vi här älskar. Nämligen spela bingo. Är det min? Ja, det är din. Du kan ta den och till det här med att ta och kika in vilka fina vinster vi har. I ettans bingo väljer du valfri vinst för upp till 15 000 från vinstmagasinet. Till exempel kan möbler och inredning ge hemmet en ny stil. Och för dig som tränar eller lever friluftsliv finns massor att välja på. Det kan också bli 5 000 kronor fixa hemmaprylar. Kanske är det dags för en ny hobby. Eller så prickar du in semesterresan för 25 000 kronor. Här finns också finalspelet som ger chans till 3 miljoner kronor. Lycka till! Jajamensan, lycka till, säger vi både Christer och jag och hela publiken i Göteborg. Ettans bingo drar igång och det börjar med Gustav och 46. 4-6. Olof, 71. 7-1. Här kommer Ivar, 17. 1-7. Och så Gustav, 58. 5-8. Ta saken i egna händer. Niklas, 36. 3-6. Från Melodifestivalen. Mm-hmm. Bertil, 10. 1-0. När ni tar saken i egna händer. 2007, va? Ja, det stämmer. Ivar, 25. 2-5. Gud, nu har jag 4 på raken. Redan? Kolla. Jag såg vad du behöver. Olof, 61. 6-1. Och här kommer Ivar, 22. 2-2. Och så vackra bilder ifrån veckans ort, som idag är Karlstad. Sola i Karlstad. Här kommer Bertil, 8, en enkel 8. Gustav, 47, 4-7. Ivar, 29, 2-9. Du sitter och längtar efter en Bertil igen då? Ja, en liten Bertil 2 tycker jag var bra. Ivar, 18. 1-8. Gustav, 59. 5-9. Jo, ni har ju gjort det. Babsan och du gjorde det. Bingo-nummer med dig. Olof, 64. 6-4. Och då var det just vilka herrar det var. Precis. Gustav, 52. 5-2.
Bertil och 12, etta, tvåa. Och så Olof 69, sexa, nia. Bertil 5, en enkel femma. Inte riktigt rätt. Nej, inte riktigt. Nu vill jag att du ska få det också. Ivar 19, etta, nia. Ivar 27, tvåa, sjua. Ja, här brottas de, kolla. Gustav 54, femma, fyra. Får jag höra? Lite försiktigt sådär. Bingo! Niklas 44, fyra, fyra. Nu var det någon mer, va? Nej. Olof 65, sexa, femma. Och så Bertil 4. Nej men. Enkel 4. Men tvåa ska det ju vara. Och så Olof 75, sjua, femma. Där var det bingo. Ivar 21, tvåa, etta. Oj! Fick du bingo? Ja, hörni, här var det alltså bingo. Det fattades en liten ynka tvåa för ja, dig. Ja, det fattades en nia också. Hade en annan ja, men det kommer fler spel. Det kommer fler bingospel. Tåg. Men vi säger ju givetvis grattis till er som fick bingo. Ring in om ni har fått bingo på 099 13 300 är numret. Vi tar väl och ger en hejdundrad applåd till husbandet, eller hur? Åter Krist. Jajamän. Men vi tar saken i egna händer från Mello 2007. Hörrni, flaxhjulet står ju här i studion och väntar på er där hemma. Ni som sitter med en lott, 099 14 400. Vi kan väl kika in, det är alltså kontanter, allt från 15 000 upp till 34. Men det finns en 100 000 och det finns en Volkswagen Taigo för 291 400 kronor. Ring in alltså 099 14 400. Du, Christer. Ja. Ja, Club After Dark skapas då här för bara drygt ett år sedan, eller hur? Ja, det var då under pandemin som jag sa som det blev lite tråkigt. Och sen fick jag syn på Vasateatern i Stockholm, som en gammal anrik teater och stått lite i dvala, men den har renoverats. Och så kom jag in där och kände, men det var halvt om halvt som att komma in i Moulin Rouge-filmen. Rött och kristaller och guld och grejer. Så jag tänkte, här skulle man ju kunna göra världens showlokal. Så vi har ju liksom pimpat hela lokalen. Det händer saker redan ut från ytterdörren. Och sen är det då middag och show. Det är alltså dinner, det är dance och det är decadence. Och drag. Och drag, precis. Det. Du, vi har bettat på att ni ska skicka lite bilder. Vi kikar på hur det kan se ut en kväll på Vasateatern. Ja. Välkomna tillbaka till Efter fem med mig, Tilde Paula. How dare you! Vill vara där liksom. Ja. Men det är en fantastisk stämning på kvällarna. Jag är så lycklig. Får jag bara fråga, vad stod det på Greta Thunbergs skylt? Jag vet inte om jag läste fel. Men vad stod det på hennes skylt? Inte skolsträck för klimatet? Nej, skolsträck för klimakteriet. Men det tar ett tag innan publiken upptäcker det. För det är med samma bokstäver. Och jag menar, visst är det ju så att det är nästan så... För du är inte med i showen. Nej. På plats. Men du brukar vara på plats. Jag är nästan där varje kväll ändå. Ah. För jag tycker det är så roligt att vara där. Ah. Dels för att jag tycker om att se showen. Jag har inte tröttnat fast jag har sett den ända från mars nu. Ah. Men, och sen också för att jag hälsar på folk. Jag får träffa min publik som kommer att titta på den här showen. Som har sett alla mina tidigare shower. Och nu kan jag prata med dem och hälsa och välkomna och skoja lite.
roligt och får höra en massa historier hur de var på våran gamla klubb. Och det är så trevlig stämning och de är så glada och vänliga. Och sen var det någon igår som sa till mig när han kom och hälsade: åh, det här var så bra, Christer. Jag har sett alla dina shower, men det här måste jag säga att det var det bästa jag sett. Oj, förlåt, du är ju inte med, sa han. Nej, men jag sa, det är jättebra betyg, sa jag, för jag har ju lagt ner min själ i det här. Ja, alltså, för att nu, det här ska bli nu bra. Nu ska jag faktiskt säga, för er som då tror att inte Christer har gjort någonting, men då kan jag säga att han har producerat den. Han har varit med och skrivit texter och nummer. Han har designat 250 klädesuppsättningar. Han har valt alla, jag börjar applådera ner. Han har valt alla tyger och han har dessutom hållit ordning på alla som ska sy detta. Så du är verkligen jag har lagt min hand över hela detta och jag känner att det bästa betyget jag fick, det var en skådespelare som sa på premiären att det är så mycket afterdark så det känns som att du är med fast du inte är med. Ja, det är jättebra. Så det är jättebra. Nej, så jag är väldigt stolt över det här gänget. Det ska du vara, det ska du vara. Hörrni, det är ju rosa månaden, oktober just nu, och inte bara banden är det som rosa utan även Sverigelotterna är rosa. Och BRO är ju givetvis med att stödja kampen mot bröstcancer. Så alla ni som ringer in och kommer fram, ni kommer att få två stycken så här rosa Sverigelotter med chans alltså att vinna 25 miljoner. Och nu har vi nog första telefonören på tråden. Hallå! Hallå! Hej, vad heter du? Jag heter Lotta. Nej, heter du Lotta? Känner du Lotta, min vän, som bor i Fiskaregränsen? Nej, var bor du? Nej, jag bor i Moheda. Moheda, som bor med. Varmt välkommen Lotta, vad härligt. Tack. Hur mår du, bra? Ja, absolut. Ja, Lotta i Moheda. Vad har du gjort en sån här dag? Har du gjort något sådär som du känner dig stolt över? Eller något som du känner att det där... Jag har kommit hem från en liten weekend i Jönköping tillsammans med min man. Det lät ju kämpigt. Ja, det har det. Ja, så då får du vila hela måndagen sen. Ja, eller hur? Ja, du Lotta, nu ska du få välja en låda. Ja. Ja, alla sex är kvar. Okej, jag undrar om inte jag ska satsa på nummer 4 då, för det är någonting som jag och min man har gemensamt. Nu blir man ju väldigt nyfiken. 4, okej. Okay. Vi kollar vad som är bakom Lotta. Bra, det är en färgfemman. Ja, men du, vad heter din gubbe Lotta? Han heter Jonas. Jonas. Ja, du. Någonstans tror jag att jag vet vart du ska börja nu också då. Eller? Ja, jag tror faktiskt att vi börjar på nummer 4. Nummer 4, ja, jag tänkte nästan det. Okej, vi öppnar lucka nummer 4. Den är mat och 20 000. Ja, låt oss. Tack. Ja, nu får du fortsätta. Fråga med om vi inte ska ta... Vad har vi precis under? Nu ser inte jag det. Men nummer 9. Nummer 9. Ja, jajamensan, så är vi på nummer 9. 9. Den ska inte vara... Nej, Lotta! Den var... Grön var den. Nej! Jo, mat 5 000. Vi skickar tillbaka den. Den var ingen bra. Ja, ja. Men du, Lotta. Ja. Nästa helg, då innebär det att ni inte kan åka iväg på någon romantisk weekend utan du får stanna hemma och laga mat för 20 000 kronor. Absolut. Ja, det blir bra. Jajamensan. Ha det så gott. Hej då! Tack snälla. Hej då. Tack, hej. Så där ja. Då ska vi se vem vi har på tråden. Hallå. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Ulrika heter jag. Ulrika, och ringer ifrån? Vårgårda. Vårgårda, det är inte så långt ifrån. Nej, det är inte det. Nej, vad härligt. Har du gjort något bra idag, Ulrika? Ja, jag har väl gjort en del grejer ute i trädgården. Ja, alltså, tycker du, nu måste jag få fråga, jag vill ha ett ärligt svar också. Tycker du att det är skönt när hösten kommer och man liksom får stänga ner trädgården, eller tycker du det är tråkigt? Nej, jag tycker det är tråkigt. Jag älskar sommar. Du älskar sommar, ja. Jag kan ju tycka att det är lite skönt liksom att nu, det är liksom som att man dammsugar för sista gången i trädgården och så är det färdigt sen och så får det vila ett tag. Ja, så kan man ju tänka också. Eller hur? Det är lite jobbigt att köra med gräsklippar när det snöar. Ja, jo, det är det. Du Ulrika, nu ska vi välja en låda här. Då ska vi se då. Då tror jag att jag väljer nummer 3. Nummer 3. Bakom trean hittar vi färgfemman igen!
Lotta och Ulrika, vilka turtjejer ni är, va? Oj. Ja, Ulrika. Alla de röda är kvar till dig, kan jag säga. Så du kan faktiskt bli miljonär här och nu. Ja, men jag tänker att jag tar trean då. Trean? Mm. Ja. Ja, den är gul. Det är export och fritid 5000. Och du får fortsätta. Ja, då tar jag nummer 11. Nummer 11, den ska inte vara gul. Nej, vad är detta? Det är inredning 50 000 kronor. Men Ulrika, håll i dig nu. Håll i dig. Nu har du fått två gula. En på 5 000 och en på 50 000 kronor. Då kan man ju tro att jag skulle göra så att jag liksom tar tillbaka den här 50 000. Det gör jag inte. Jag gör precis tvärtom. Jag tar tillbaka 5 000. Och du vinner in i din 50 000 kronor! Oj. Tack. Grattis! Ja. Ja. Tack. Ha det jättebra, Lika. Var rädd om dig? Ja, det är ja, hej då. Tack, hej. Vi ska bara se var vi har miljonen här någonstans. För den, var har vi den? Jag måste få det i örat. 15. Där hade den gömt sig miljonen. Men den finns kvar till nästa vecka. Ja, hörni, jag ska ta och gå bort till vårat flaxhjul. Det står här redo och berätt med bland annat kontanter 100 000 upp till 100 000 och en Volkswagen Taigo. 099 14 400 är numret som ni ska ringa. Passa på att göra det, för vi ska ta en kort paus. 099 14 400. Så när vi kommer tillbaka så har vi givetvis laddat upp med tvåans bingo, så att Christer Linda har chans att få bingo igen. Och sen kommer Club After Dark och bjuder på alldeles nyss levande musik för oss. Vi ses! Till Bingolotto här tillsammans med Christer Lindar, och vi har besök av Club After Dark, en härlig kväll. Innan jag ska prata med Christer ska jag bara påminna om flaxhjulet, alla ni som sitter med lotter hemma. Ni har ju chansen att vinna en Volkswagen Taigo. Ta den chansen! Telefonnumret är 099 14 400. Blir det inte en bil så blir det kontanter, så det är verkligen värt att ringa. 099 14 400. Christer, vi ska prata mer om Club After Dark. Men kort måste jag bara säga Elton John. Elton John? Det är min största idol. Det är det? Ja, det måste jag säga. Och du känner honom? Ja, gud ja. Det gör väl alla. Alltså, nej, men han blev lite fans till oss. Han kom ju till Stockholm och skulle köra en konsert. Det här är ju alltså 77, kanske 78. Och då tog de honom till våran klubb efter hans spelning. Ja. Så att han blev jätteförtjust i oss, och han var så fascinerad, för jag inte drack någon alkohol. Han festade ganska hårt den tiden. Ja. Och kunde inte begripa att jag bara satt och drack Coca-Cola. Så eller där. Mjölk till och med, eller hur? Ja, det var det också, men kanske inte på nattklubben. Så där. Nej, nej. Nej, sen bjöd han in oss till föreställningen dagen efter, och vi blev hämtade i limousiner, och han bjöd på middag efteråt. Och, så där. Och då bjöd han på champagne rakt igenom, för det var skaldjursbuffé. Och då satt jag bredvid och tänkte att jag ska inte hålla på och tjafsa om Coca-Cola, så jag smuttar lite på champagne. Då knackade han i glaset och reste sig upp och sa, ja, när Christer är på sin egen klubb, då dricker han bara Coca-Cola. Men när jag bjuder, då dricker han champagne. Ja, ah, jag blir så starstruck. Hälsa honom från mig nästa gång ni pratar. Okay. Nu hörni, tar vi fram våra lotter igen. Det har blivit dags för tvåans bingo. I tvåans bingo väljer du från vinstmagasinet för upp till 10 000 kronor. Unna dig en ny höstgarderob med det senaste modet, eller är det dags att unna dig själv eller någon annan fina smycken och andra presenter? Det kan också bli det senaste inom hemelektronik för 15 000 eller en resa för 20 000 kronor till varmare breddgrader. Lycka till! Det var ju jättebra. Ja, ja, tvåans bingo igång, och vi börjar med Ivar 25. Tvåa, femma. Jag får veta lite skvaller här bakom om Elton John och så vidare. Niklas 41, fyra, etta.
Här kommer Bertil 13, 1-3. Bertil 4, en enkel 4. Och så Bertil 10, 1-0. Här kommer Olof 69, 6-9. Återigen en mellolåt. Ja. Ja. Kom ut som en stjärna. Gustav 49, 4-9. Och här ser vi då bilder från Club After Dark, Vasateatern i Stockholm. Ivar 29, 2-9. Ivar 17, 1-7. Gustav 47, 4-7. Och så Bertil 5, en enkel 5. Gustav 48, 4-8. Bilden alltså från Vasateatern och Club After Dark. Såg vi där. Ivar 20, 2-0. Och snart kommer de. Mm-hmm. Olof 65, 6-5. Och så Ivar 27, 2-7. Och så Bertil 14, 1-4. Olof 67, 6-7. Hur går det nu då? Nej, nu är det så spretigt. Nu var det så spretigt. Ja. Bertil 7, en enkel 7. Glittra after dark, ta steg. Gustav, 56, 5-6. Oj, det var en bra siffra. Här kommer Niklas, 42, 4-2. Min bingolotto bild i tv alltså. Olof, 62, 6-2. Skicka in om ni har några trevliga bilder. Här kommer Bertil 2, enkel 2. Den ville du ha förra gången. Ja, nu har jag bara en kvar där igen. Ja, du ser. Gustav 55, 5-5. Oj. Oj. Och så Niklas 36, 3-6. Härligheten är över. Ja. Vi säger då grattis till er som fick bingo. 099 13 300 är ju numret som ni ska ringa till oss. Vi har 4 lådor kvar. Mycket spännande, bland annat en sprängarbank. Tack husbandet! Yeah, kom in som stjärna, ja. Precis. Ja, jag hoppas att ni inte har missat att vi har ett flaxhjul på plats. Det är då laddat med kontanter och en Volkswagen Taigo. Du som har lott kan alltså ringa in och vinna något av detta. Telefonnumret är 099 14 400. 291 400 kronor är den värd, den här Taigo. 099 14 400. Ja, men då så, då är det äntligen dags att krypa in i den mörka natten, att ta er med i den after dark. Och det kan bli paraj, det kan vi lova, för festen, den har bara börjat.
styrka som du aldrig tänkt ge kraft åt sinnen. Du som vågar vinner tusenfalt. Nya drömmar väcker liv i gamla minnen. Varför välja när du kan få allt? Lev livet för fullt ikväll, ända in i kaklet. Ålder är en bagatell. Ett litet smakprov från oss på Club After Dark på Vasateatern i Stockholm. Där bjuder vi in till fest flera kvällar i veckan. Välkomna! Det är drag, det är skratt och det är kalas! Vilket party! Det ljuva livet After Dark. I natt ett glittrande kalas. Festen har bara börjat. Åh, vad härligt. Och vilka fantastiska begåvningar på scen. Och vilka fantastiska kläder, Christer, jag måste få säga. Eller hur? Underbart. Ja, det är bra. Ja, från detta röda vackra ska vi bege oss till en kanske lite tråkig hink, kan man tro. Den står här, men hörni, om vi gläntar ner i den ska ni få se vad den innehåller. Jo, den innehåller då 4 stycken guldklimpar. Ser ni här? Varje guldklimp är då värd 25 000 kronor. 1, 2, 3, 4. Det blir alltså 100 000 kronor som ni har chans att vinna. Men jag känner någonstans att vi ska addera detta med en 25 000 kronor till. 125 000 kronor har ni chans att vinna om ni ringer in på den här hinken. Eller på fler hinkar kommer det komma också. 099 25 500. Ni har chans alltså på 125 000 kronor. 099 25 500. Nu ska vi se, vi har någon på tråden. Hallå! Hallå! Hej, hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Åste Wernklev. Var ligger du ifrån? Borgstena heter det. Vad heter det? Vollstena? Borgstena. Borgstena. Välkommen, Åse! Ja, tack så mycket. Vad säger de om After Dark-gänget? Visst är det härligt, man blir bara partysugen. Ja, men de är helt underbara. Har du varit och kika på dem? Nej, inte men jag har tittat på Christer Lindarm. Ja, många gånger. Ja. Härligt. Ja, ja du. Och sen nu ska du få välja en av lådorna. 1, 2, 5 eller 6? Jag tror jag väljer nummer 6. Nummer 6? Ja. Okej, Åse. Vad sägs om inredning 20 000 kronor? Ja, allt det låter jättefint. Du, hur långt ifrån Stockholm ligger Borgstena? Nej, men det ligger inte så långt från Göteborg däremot. Okej, okay. Men hur långt ifrån Stockholm? Ja, vad kan det... Jag kommer inte ihåg. Ja, men kan det vara kanske 40 mil och sånt där? Ja, det stämmer. Ungefär 40 mil. Men du skulle kunna tänka dig åka till Stockholm, eller? Ja, det vore väl jättehärligt. Ja, vad säger du, Christer? Vi bjuder på show om hon kommer till Stockholm. Ja, men, okej. Övernattning. Christer bjuder på show om du kommer. Ja, men du, tack så jättemycket. Ja, grattis, hörde. Ja, men tusen tack. Ha det så jättebra, hej då. Tack, hej. Wow, och så fick hon 2 rosa Sverigelotter också. Då ska vi se, vem har vi på tråden? Hallå?
Ja, hej Lotta, det här är Toril Martinsen som ringer ifrån Uppsala. Hej, ifrån Uppsala. Hej Toril, välkommen. Det kändes nästan som vi kände varandra, du och jag. Ja. Gör vi det? Jag känner dig lite. Känner du mig riktigt? I alla fall. Gör du det på riktigt? Nej, då. Jag har väl varit och sett dig lite och sådär. Ja. Har du varit på Liseberg till och med? Det har jag inte varit. Nej. Då får jag säga välkommen till Liseberg då. Eller hur? Ja, tack så mycket. Toril, vad härligt. Ja, tack. Det här är en liten dröm att komma fram, eller hur? Verkligen. Ja. Jättekul. Ettan, tvåan eller femman är din? Jag tar nummer fem. Nummer fem. Ja. Okej, Toril. Och här hittar vi konfettispelet. Häng på bara. Ja, men det här är ett fantastiskt nytt, kan jag säga, dessutom spel. Som du ser så har vi fyra stycken konfettirör här, Tor. Ja. Så vi har gömt lite grejer i de här då. Vi har gömt, i ett av dem ligger det 25 000, i ett av dem ligger det 50 000. I det tredje så ligger det 75 000 och så har vi ett med 100 000 kronor i. Jag har ingen aning om var någonstans de finns, men du Torit ska välja en av färgerna, blå, gul, grön eller röd. Ja, men då Lotta tar jag ju grön eftersom du har så fin grön klänning på dig. Ja. Titta, då matchar vi. Grönt har vi. Ja, precis. Det är ju nästan exakt. Okej, Toril, kontanterna kommer att poppa upp här. Blir det 25, 50, 75 eller 100 000? Vi håller tummarna här i publiken, eller hur? Ja! Och där kommer den! Och här... Och jag får... Den är tom. Nej, där ligger den sen. Här ligger den. Ja, nu får vi... Jag kommer. Man ska inte titta in i de här. Puff, det kan inte bli bra. Toril! Ja. Du har vunnit 50 000! Grattis! Tack så mycket. Vad bra. Se där då. Toril, ha det jättebra den här söndagskvällen. Ja, men och tack för att du ringde. Tack så mycket. Kom till Liseberg i sommar. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Ha det bra. Hej då. Ja hörni, jag ska ta och gå bort till Christer. Du har suttit med en padda framför dig, höll jag på att säga. Och då tänkte jag på mig själv. Ja, du är grön också. Jag tänkte faktiskt inte på mig själv. Nej, vi tänker på den paddan. Jag tänkte faktiskt på den här paddan. Ja. Vill du skrapa eller vill du skjuta konfetti? Nej, skrapa, jag vet. Vill du skjuta konfetti? Jag vill skjuta konfetti, jag älskar konfetti. Ja, okej. Okay. Det är bra. Det kan jag tänka mig. Vad ska vi göra? Okej, alltså, var beredda. Nej, inte så. Nej. Helt fel. Gör inte det då. Serielottnummer är det. Ni kikar på era lotter. Och den som har det här serielottnumret har vunnit 100 000 kronor i kontanter. Jag börjar så sakteliga. Ni ser det på skärmen bakom mig. Serie 2213. Var det några som har det här? Serie 2213. Ja, det är några som har det här inne i studion, okej. Okay. Vi fortsätter med lottnummer och då är det 44 836. Nu får du skjuta! Juhu! Serie 2213 och lottnummer 44 836 har alltså vunnit 100 000 kronor i kontanter. Grattis säger vi. Bra skjutet hör du. Tycker du det? Ja, det tycker jag faktiskt. Nu ska jag gå bort till flaxhjulet och säga välkommen till någon som har ringt in. Hallå? Hallå? Tjenare, hej, vad heter du? Jag heter Ulla Persson. Olga? Ulla. Ulla, förlåt mig att jag inte hörde. Ulla Persson, och var ringer du ifrån? Jag ringer från Märsta. Märsta. Välkommen Ulla. Allt bra med dig? Tack. Ja, tack. Ja. Du vet att kanske du snart har en Volkswagen Taigo. Ja, det var inte dumt. Det var inte dumt. Men alltså vad som än kommer på det här så är det ju godbitar. Det är liksom kontanter och 100 000, va? Ja. Ska vi köra igång, Ulla? Ja, tack. Ja, vi gör det, va? Vi gör det. Ja. Och jag snurrar på hjulet för dig. Och alla i studion är med och applåderar och håller tummarna för Ulla. Ja, bra.
Och jag vet inte om du ser TV:n, Ulla, men jag kan berätta för att du började sakta ner och sakteliga. Kom igen. Och Ulla, det hamnar på 27 000 kronor. Det blev bra. Ja, jättebra. 1000 tack. Du, Ulla, är du själv eller har du sällskap? Ja, min man här. Du har det. Ja, du får gå in och berätta för honom vad som har hänt nu. Grattis, Ulla. Det ska jag göra. Ha det bra, hej då. 1000 tack. Hej då. Ja, hörni, jag ska ta och påminna om guldklimpen. Ni som sitter med lotter hemma kan ju alltså ringa in. Här finns 4 hinkar. Det finns antingen 25 000 i 3 av hinkarna. Men det finns en hink som innehåller 125 000 kronor. Det här kan du alltså vinna i kontanter. 099 25 500 är alltså numret som ni ska ringa. Nu ska jag gå bort till pucken, för här sitter inte bara Christer Lindar, utan här sitter även Martin ifrån Offerdal. Välkommen! Tack så mycket! Du ser så himla van ut, som du har liksom varit med om detta förr. Berätta, varför är du här? Du ska spela finalspel. Ja, de säger det. Ja, de säger det. Helt cool. Helt cool, ja. Helt cool. Faktum är att det är så här, sen vi startar upp i höstas, så är det då så att ni som vinner finalspelet, jag menar, ni är ju i grunden vansinnigt jättelyckliga, men ni ska också få en liten valmöjlighet. Och det är att man har det här 3-miljonersfältet som man kan faktiskt splitta upp. Och frågan är hur du tänker. Alltså splitta upp det så det blir 3 1-miljonersfält istället för en 3-miljoner. Jag gamblar. Du gamblar, vad vill du? Ska du ha 3 miljoner eller 3? Ja, det är klart det ska bli. Det ska vara 3 miljoner. Ja, det är härligt. Ja, Martin, Offerdal utanför Östersund. Mm. Ja. Offerdal är alltså bygden, men vi bor i Tulleråsen. Tulleråsen? Jajamän. Det blir mindre och mindre, känns det som. Hur många bor ni där? Typ 160 pers. Ja. Du och din sambo och era 2 hundar. Ja. Eller jag har 2 barn också. 2 barn också, ja. Till där. Ja, Martin ska ta och spela finalspelet lite senare, precis som det brukar se ut. Vi ska ta en kort paus. Men när vi kommer tillbaka så har vi givetvis laddat upp 3:ans bingo. Sen ska vi då vaska guld. Och sen ska det också bli veckans utlottning till er som sitter med lottade hemma. Och Christer, du är kvar, va? Jag är kvar. Ja, du är kvar. Jag har faktiskt en överraskning till dig också, som du inte vet om. Vi ses strax. Yes. Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar och semesterresor med Apollo. Bingolotto presenteras av NetOnNet, hemelektronik på nätet eller i lagershop, och Clas Ohlson, produkter för hem i butik och på nätet. Tillbaka till Bingolotto, en härlig kväll som vi firar tillsammans med Club After Dark och tillsammans med Christer Lindar. Hörrni, ni där hemma som sitter med lott, ni vet väl att ni har chans att vinna ända upp till 125 000 kronor i kontanter. Vi har 4 hinkar som vi har fyllt med sand och guldklimpar. I 3 av dem ligger det 25 000, i en ligger det 125 000 kronor. 099 25 500 är numret som ni ska ringa om ni vill ha chans att vinna 125 000 kronor. Nu då, Christer. Ja. Härligt. Vi hör på publikens jubel. Här har vi också Conny i en helt annan skepnad. Ja. Välkommen. Och så har vi mitt i alltihopa Annie Lööf. Åh, tack snälla Lotta. Underbart att vara här. Ja, så trevligt. Ja, och du har klätt dig i grönt dagen i ära. Ja. Ja, jag visste att det var en liten centerpartist i dig ändå. Ja. Ja, vet du vad? Nej. Om du inte tjänar tillräckligt bra på Bingolotto så finns det ju en partiledarpost som är ledig. Ja, just det. Nej, men om vi backar lite grann. Vi har ju backat från 76 när du startade upp första gången med drag. Conny, du har ju varit med många, både nya och gamla uppsättningar. Ja, precis. Sen 2004 Dolce Vita-showen. Mm. Så det är ju... Hur har du utvecklats? Alltså... Nej, men du menar med... Ja, men med showerna?
Ja, men de blir ju bara större och större och lyxigare och lyxigare. Ja. Och det är ju helt otroligt. Och du blir bättre och bättre. Ja, jag lär mig av den bästa också. Ja. Smickra varandra. Ja, smickra. Ja, nu är du bäst, nu är du bäst. Ja, men alltså, vilka väljer man till exempel att imitera? Vi pratade om att Babsan gjorde mig. Vilka väljer man att imitera? Är det de stora stjärnorna? Ja, när jag hittar på nummerna då, tillsammans med mina samarbetspartner så, då tänker man ju liksom lite på personligheterna och lite vem som kan bli mest lik och lite så. Som sticker ut lite grann sådär. Mm. Ja. Och framförallt vem det passar bäst och så. Alltså jag bara tänker, Annie, du har ju faktiskt blivit nu en after darkare. Hur känns det? Ja, men det känns underbart. Ja. Det är ju faktiskt så att vi i Centerpartiet har alltid älskat after dark. Ja. Och vi tycker de fått lite oförtjänt mycket kritik genom åren. Ja. För det är inte så lätt som man tror att vara snygg i kvinnokläder. Nej. Jag menar, titta bara på Magdalena Andersson. Ja. Här kastar vi lite skit, men du har ju ändå avgått. Det måste ju ändå kännas som ett riktigt nederlag. Ja, fast vi i politiken brukar inte tycka att det känns som ett nederlag. För vet du vad som rimmar på nederlag, Lotta? Nej. Avgångsvederlag. Så ingen är gladare än jag. Kan man få Annie Lööf att presentera treans bingo? Går det? Ja, men såklart. Det kanske inte är säkert vilken regering vi får. Men något som är säkert är att nu är det dags för treans bingo. Ja, men det är det. Här kommer den. Här i treans bingo väljer du från vinstmagasinet för upp till 15 000 kronor. Kanske kan en kryssning till Visby eller Åland med härliga skaldjur locka på hösten. Eller är det kanske dags att rusta upp tvättstugan med nya vitvaror? För 5 000 kronor till mode och skönhet kan du piffa till dig inför hösten. Eller välj en aktiv semester i form av en träningsresa för 30 000 till Grekland eller Spanien. Eller kanske prickar du in bilen, en Volkswagen T-Cross. Nu kör vi! Jajamensan, treans bingo är på gång och vi börjar med Bertil och Bertil 10. 1-0. Tio alltså. Vi skrattade precis åt Christer som mimade med ungefär som när man matar småbarn här. En ovanare. Ja. Bertil 1, en enkel 1. Här kommer Gustav, 49. 4-9. Gustav, 52. 5-2. De brukar gömma sig lite grann i början. Jag märker att Annie Lööf var lite svårt att hitta siffrorna. Ivar, 20. 2-0. Anton ska vi säga att du heter. Ja, faktiskt. Anton Englund. Här kommer Niklas, 43. 4-3. Och så Niklas, 35. 3-5. Och så Niklas, 38. 3-8. Nej. Ivar, 26. 2-6. Har du 4 igen? Nej, 3 då. Ivar, 26. Gustav, 53. 5-3. Nu har jag bara en kvar. Nej. Men, du skojar. Olof, 71. 7-1. Åh, det var nära. Jag har också bilder från Vasateatern med Club After Dark. Så Bertil 5, en enkel 5. Nej, men nu har jag också 4. Niklas, 31. 3-1. Jag vet ju aldrig så. Och så Gustav, 46. 4-6. Vem var det? Bertil, 14. 1-4. Vem var den jättestora vita tjocka? Det var Annis Dondemina. Ivar, 23. 2-3. Och så Olof, 63. 6-3. Är det aldrig någon som blir arg? Nej, inte hittills. Hedra det.
Gustav 48, 4-8. Får man 500 i handen då? Här kommer Gustav igen och 55, 5-5. Och så Olof, 75, 7-5. Nej, det var en siffra ifrån. Nästa. Och så Gustav, 57, 5-7. Här kommer Bertil, 9, enkel 9. Det skulle vara en 12 där. Jag blir som mormor, jag blir så uppe. Ivar, 17, 1-7. Nej. Och så Olof, 73, 7-3. Ja, titta där. Där var det bingo. Grattis. Och där var det hela slut. Grattis säger vi till er som fick bingo. 099-13-300 är ju numret som ni ska ringa in med chans på de två sista lådorna. 099-13-300. Tack husbandet! La Dolce Vita! Ja hörni, jag beger mig till våra guldklimpar. Vi har ju 4 finkar här, hinkar. Jag har laddat dem med kontanter. I 3 av dem så finns det 25 000 kronor. Med in i en så finns det då 125 000 kronor. Vill du att de ska bli din? Åh, vad gud! Åh, vad var du att det var här? Hej Christer! Hej Lotta! Det var jag. Yes, det. Vad har vi här nu då? Guldklimpar. Ser, vet ni vem det är? Ser ni vem det är? Det är Stefan Odelberg. Åh, det har varit så många tjusiga flickor här idag. Alltså, jag har tittat på tv och de är här allihopa. Det är underbart. Fantastiskt. Men hur ser du ut? Ja, jag är... Du ser ut som en guldklimp hela du. Stephanie Wilder. Stephanie Wilder. Ja, berätta då. Ja. Ring in på guldklimpen. Ja, det tycker jag. Ring in nu på guldklimparna så kommer ni bli gnistra precis som jag gör och kan då vinna massor av pengar. Det är ju härligt, eller hur Lotta? Jag var i sminket längre än dig idag. Jag kan tänka mig det. Någon, ja. Det vad är det hon säger, Dolly Parton? Det är dyrt att se så billig ut. Exakt. Eller hur? Ja, så är det faktiskt. 099-25-500 och ni har bara en minut på er kvar att ringa. Nej, kom lilla baby så. Nu går vi. Kolla vad ska visa. Han har hår på bröstet. Ja, jättefint det. Helt absurt. Vi tar paus och kommer alldeles strax tillbaka. Hej då! Tillbaka i Bingolotto-studion. Jag har precis genomgått en smärre chock när vi har besök av Christer Lindarw av Club of the Dark och plötsligt så dyker Stefan Odelberg ut som dragshow-artist. Härligt. Hörrni, det är ju faktiskt oktober månad, den rosa månaden och Bröstcancerförbundet är givetvis med och stöttar via de här Sverigelotterna. De är rosa och alla ni som ringer in och kommer fram, ni ska få 2 stycken var sådana här. Skrapa dem och ni har chans att vinna 25 miljoner kronor. Nu har vi någon på tråden. Hallå! Hej! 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 Vad roligt! Alltså, idag har det ringt, nu ska vi se så jag inte säger fel. Nu har ringt 5 stycken superglada tjejer. Ja, och det är faktiskt och här kommer den sjätte. Vad heter du? Camilla. Camilla, och ringer ifrån? Kristianstad. Välkommen Camilla. Tack så jättemycket. Har du kikat på programmet? Ja då. Vad tycker du? Är Stefan Odelberg snyggare som man eller kvinna? Ja, han är väl grann. Kvinna, säger publiken. Det är vilket som, ja precis. Ja, det är ärligt. Ja, nu Camilla ska vi ta och vända upp en lucka. Ettan eller tvåan? Jag tror faktiskt att jag tar tvåan. Tvåan, okej. Okay. Ja. Till Kristianstad ska vi nu skicka iväg något så härligt som... Vet du vad? Vi ska ta... Nu ska vi ut på rövarstråt. Nu ska vi ut och röva. Och spänga banken för vi ska ta breda på dem. Det får ni kanter. Ja, Camilla, du fattar väl förmodligen ingenting, men vi ska spränga banken tillsammans, du och jag.
Ja, men det har jag alltid velat göra. Det har du alltid velat göra. Jag kan säga att du får 10 000 kronor direkt. Och sen ska vi då kika vad vi har i de här valven. Här har vi 15 000 kronor, så då blir det 25. Här har vi då 25 000, då blir det 50 000. Och här i sista har vi ingenting. Men jag gör som så att jag stoppar in en Volkswagen Taigo där. Och den är värd 291 400 kronor. Så om du nu tar det hela vägen, då har du vunnit vinsten för 341 400. Men jag stänger dem nu. Och så köper vi en där. Så, och så köper vi en där. Och nu, Camilla, ska du få börja välja. Röd, grön, blå eller gul nyckel. Ett stoppare. Jag älskar röda bilar, så att det får ju bli en röd. Ja, då tar vi rött. Vi stoppar in så, och där öppnade vi upp den. Det var rätt nyckel. Då har du 25 000 kronor. Ja. Camilla, nu är det röd, grön, blå eller gul. Två stoppare. Ja, och då tar vi... Jag får chansa på röd igen. Ja, du chansar på röd. Vi stoppar i den i nästa kassaskåp. Och... Nej, Camilla, där är det finito med det hela. Men 25 000 kronor. Nu, skit. Ja. Jättegrattis till dig. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej då. Hej, hej. Jaha, då ska vi se. Får vi in en kar äntligen? Hallå? Hallå, ja. Vem pratar jag med? Det är Barbro. Det är Barbro, välkommen. Det var sådär så att jag var tvungen att fundera lite grann. Vad hände, Barbro? Var bor du någonstans? Jag bor i Sunne. I Sunne, i Värmland? Ja. Där, där. Var du ute och dansade? Vad heter den här vackra dansplatsen där nere vid vattnet? Kålsnäs. Kålsnäs, ja. Har du varit där och dansat? Ja, har du varit. Har du pussats där? Ja, det törs jag inte tala om. Det törs inte tala om. Du, Barbro, nu ska vi öppna upp den sista luckan till dig. Och här bakom så hittar vi Res vart du vill, 25 000 kronor. Vad härligt. Ja visst, så du bär iväg på en resa och du får välja helt och hållet själv vart det ska vara någonstans. Ja. Var tänker du? Jag funderar att åka till Mallorca, för det tycker jag är väldigt fint. Tycker jag du ska göra det. Gör det, Barbro. Och njut av sol och värme. Tack för att du ringde. Absolut. Ja, ja, tack. Hej då. Hej då. Fram med lotterna igen, kära vänner där hemma och även i studion. För det har blivit dags för utlottning. Det är veckans specialvinst och den här är jättesmarrig. Slå dig ner i ditt eget biorum med en enorm TV och ett högklassigt surroundsystem för en riktigt maffig upplevelse av favoritfilmerna. Vinsten som är värd 15 000 kronor går till dig med serie och lottnummer 2215 17 088. Vinner du inte på din lott är det ingen fara. Din nitlott kan ge dig chansen att vinna en Volkswagen T-Cross. Läs på baksidan av lotten om hur bilen kan bli din. Och du som är prenumerant eller har köpt en digital lott är automatiskt med i dragningen. Så där ja, grattis, grattis, och glöm inte att registrera er på extra chansen. Nu ska vi se, nu har vi någon på tråden. Hallå? Hallå? Hej, vad heter du? Alf Åkerlund. Och ringer ifrån? Alunda. Ja, men vad härligt, Alf. Du är första mannen i telefonluren idag. Varmt, varmt välkommen. Här får du till och med applåder. Ja, Alf, du vet vad vi ska göra nu. Ja. Ja, vi ska vaska guld tillsammans. Här finns alltså fyra hinkar. Så jag kan ju säga redan nu grattis till minimum 25 000 kronor. Men om du väljer rätt hink så kan det bli 125 000 kronor. Ja, det är... C eller D? Jag väljer B. B som i Bertil. Yes. Och jag tar tag med båda nävarna, Alf. Jag kan säga att de här är faktiskt mycket tyngre än man tror. Okej, är du beredd, Alf? Nu kör vi. Vi börjar vaska. Och för varje klimp som ramlar ur så har du vunnit 25 000 kronor. Inget ännu. Inget ännu. Här kommer en.
Och Alf, vi kan konstatera att det blev 25 000 kronor. Ja, tack. Det blir väl härligt? Ja, det är bra det. Är det bra det? Du, Alf, ja. Har det riktigt, riktigt bra den här söndagskvällen. Och tack för att du ringde. Ja. Ja, hörni. Nu, ja, ge honom en applåd. Nu har det blivit dags att spela om hela 3 miljoner kronor. Vi har Martin från Offerdal på plats och han ska spela finalspel. Martin? Yes. Nu ser du lite spakare ut än förut. Va? Kanske lite nervös. Kanske lite nervös. Inte så farligt, men lite. Ja. Du sa förut att du liksom var en gambler. Du ville behålla de 3 miljonerna, inte splitta upp dem på 3 miljonfält. Nej. Vad skulle du göra om du vann 3 miljoner? Liksom... Bra fråga. Ja, skulle du köpa en bil? Eller skulle du resa? Eller skulle du bara sätta in dem på banken? Eller? Någon. Ja, någonting måste man ju unna sig. Ja, det är klart att jag ska unna dig någonting, Martin. För det är ju så här att minimum 100 000 kronor kommer du få med dig härifrån. Mm. Det är ganska bra det. Det är det. Bättre än när jag kom hit. Det är bra mycket bättre. Det är 100 000 gånger bättre. Men vi kan vända oss om. Vi tittar in på alla de här summorna. Och om du känner att du liksom är lite så här redo så tycker jag vi startar upp finalspelshjulet. Det gör vi. Det är ditt jul. Vi startar upp det här och nu. Och det rullar igång. Hemma sitter då sambo. 2 barn. 2 hundar. Och undrar hur det ska gå för pappa och husse. Och kärleken. Och Martin, jag kan säga att när du känner dig redo. Det är du som styr det hela. Så tar du din hand, lägger på den röda knappen och stoppar upp finalspelshjulet. Och han gör det ganska kallt, kyligt, inte beräknande. Du tittar inte på hjulet och det gör du inte nu heller. Du vill inte se vad som händer. Jag kan berätta för dig. Där åker vi förbi 3 miljoner. 1 miljoner. Kom igen. Ja, det rullar på. 250 000. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Stanna där. Ja, men det stannar och det blir 500 000, en halv miljon. Kommer du se här? Den har inte gått över. Ser du? Nej, det blir 500 000. Ja, från din sida såg den nästan ut som 250. 500 000, en halv miljon, Martin. Underbart, grattis. Tack så här mycket. Kommer det champagne. Du, får jag bara säga en sak, Martin? Ja. Vad du än gör nu med dina en halv miljon här som du har vunnit, tycker du ska unna dig och din familj någonting. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Martin! Ja, Christer. Ja. Även om du är dragshows pensionär, ja, har du väl lite fuffens på gång i framtiden? Har du det? Ja, inte så mycket fuffens har jag väl inte för mig. Jag väntar på premiären på Bonusfamiljen-filmen som kommer i november. Jätteroligt. Eller början på december. Ja. Så den är jag spänd på, för jag har inte sett den än själv. Ja. Men det är kul att det blir långfilm av Bonusfamiljen. Underbart, den måste man kika på. Och Stefan, du är tillbaka nästa vecka. Ja. Kan inte prata mer. Du är tillbaka nästa vecka, inte ensam. Nej, precis. Utan då har jag med mig hela Mamma Mia-ensemblen. Ja. Eller Mamma Mia The Party, ska jag säga. Ska komma jag besöker. Som kommer hit. Härligt. Det blir trevligt. Ja. Jag tänkte faktiskt att men vi ska... Men annars kan du komma och jobba med oss. Ja, jag tänkte att vi ska, nu har jag fått att ett vi ska jobb avrunda den här kvällen. Och det ska vi göra med att faktiskt, Christer, ge dig en mikrofon. Oh. Här får du. Vi kan inte göra något annat än faktiskt sjunga den som vi älskar. Vi har till och med övat det. Sjungit om. Då får du sjunga. Vi sjunger med allihop. Här kommer La Dolce Vita! Dolce Vita! Jag vill leva la dolce vita. Jag vill bada i champagne, min vän, på resan genom gryningen. Jag vill leva la dolce vita. Bingolotto presenterades av Volkswagen Personbilar, Semesterresor med Apollo, Net-on-Net, hemelektronik på nätet eller i lagershop, och
Clas Ohlson. Produkter för hem, i butik och på nätet.